Löwenskiöldska ringen av Selma Lagerlöf, del 7. Nu var det dags. Länsmannen tog tärningarna och förklarade att först skulle det kastas om ordningen. Ivar Ivarsson fick det högsta kastet och skulle därför vara den första som kastade tärning gällande domen. Ivars kläder var slitna och smutsiga efter tiden i häktet, men hans humör var det inget fel på. Det är inte första gången jag spelar tärning, sa Ivar högt och tydligt. Jag och generalen spelade ofta. Folk beundrade hans mod, att han kunde stå där och skämta en dag som den här. Ivar knäppte händerna kring bägaren och bad. Jag ber dig, Herre Krist, du som vet att jag är oskyldig, att jag får ett lågt kast. Jag har varken barn eller en käresta som sörjer mig. Så slängde han tärningarna på trumskinnet. Folk tyckte om Ivars mod och önskade i den stunden att han skulle gå fri. De förstod inte hur de kunde ha tänkt tanken att han skulle ha begått dessa brott. Domaren och länsman böjde sig fram för att se resultatet av kastet. Länsman meddelade. Ivar Ivarsson har slagit enbart 6:or. Folk förstod att han var frikänd och ropade av glädje. Men något förvånade folket. Paul Eliasson gav också ifrån sig glädjetjut. Han slet av sig sin luva och kastade den i luften av lycka. Ivar Ivarsson hade varit som en far för honom. Men kunde han verkligen vara glad för hans skull? En sån här dag, undrade folk. Nu var det Erik Ivarssons tur. Jag tackar Gud att min bror är frikänd, började Erik. Även om vi båda är oskyldiga, så har han alltid varit den bättre av oss. Jag ber Gud om ett lågt kast, så att min dotter får gifta sig med den som hon älskar och leva lyckligt i alla sina dagar. Det var olikt Erik att erkänna att någon var bättre än honom, och att önska sig döden för att någon annan skulle bli lycklig var så rörande, så folk stod med tårar i ögonen och bad Gud om att låta Erik få ett högt kast. Erik skakade inte bägaren utan vände den bara upp och ner och lät tärningarna falla. När domaren och de andra denna gång skyndade fram och såg, fick de samma förvånade ansiktsuttryck som vid Ivars kast. Folk insåg vad som hade hänt och en kvinna ropade. Gud välsigne dig, Erik Ivarsson. Pauls luva flög i luften än en gång. När beskedet kom att även Erik Ivarsson hade slagit idel 6:or, var Erik likgiltig. Han fick hjälp av rättstjänaren att hålla sig upprätt. Nu var det Pauls tur. Alla hade långt före domen redan tänkt att han var den riktige brottslingen. Högre kast kunde han ju inte heller få. Nu såg man att Marit hade smugit fram till Paul. Hon stod tätt intill honom och han hade lagt sin arm om hennes midja. Ingen visste hur länge de hade stått så. Alla hade varit så fokuserade på tärningsspelet. Marit såg på Paul med en sån kärleksfull blick och folk kände att de borde känna medlidande med den unge mannen. Paul följde med länsman fram till trumman. Han höll inget tal utan vände sig bara mot Marit. Var inte rädd, sa han. Gud vet att jag är lika oskyldig som de andra. Han skakade lekfullt om tärningarna och lät dem snurra runt i bägaren innan de föll ner på trumskinnet. Denna gång behövde folket inte vänta på att länsman skulle meddela resultatet. Paul ropade själv högt.
Jag har slagit enbart 6:or, Marit. Paul hoppade högt, kastade sin luva i luften och kramade och kysste vaktsoldaten. Det märks att han inte är svensk, tänkte många. Ingen svensk skulle ha jublat som han i tid och otid. Men vad skulle hända nu? Domaren och de andra skakade på sina huvuden när de såg tärningarna. Paul Eliasson har slagit idel 6:or, meddelade länsman. Nu kom inget jubel från folket, utan en oro. Domen från Gud hade ju inte gett någon klarhet i fallet. Var alla oskyldiga? Eller var alla lika skyldiga? Domaren och nämnden drog sig in i tingshuset för att överlägga. Efter en kort stund kom de ut och meddelade. Alla 3 borde frikännas. Paul Eliasson jublade och kastade åter sin luva i luften. Det var kanske dock lite för tidigt. Men vi kommer att skicka beskedet till kungen med kurir och de anklagade får stanna i häktet tills vi får veta om kungen godkänner domen.